13,58. Produkten av två tal är 1. Bestäm den andra faktorn om den ena faktorn är en fjärdedel. Så har vi a där. En fjärdedel multiplicerar med, gör vi så, är lika med 1. Eller 4 av 4. Så tar jag väl 4, 1. Kan vi väl göra. Produkten av två tal är 1. Bestäm den andra faktorn om den ena faktorn är en fjärdedel. Ja, b. 2. Och den andra faktorn måste vara en halv. Därför att vi har osynlig 1 där. 2 dividerar med 2 blir 1. C. 6. Det besvarar med. Det måste vara en sjättedel också där. Så att det blir 1. Jag såg fel där. Det här är D. Jag ska ta C nu. 3 femtedelar. Det besvarar med. Så måste jag ha 5 där. Så att det blir 1. Och 3 där. 5 tredjedelar. Så blir det 1. Så 15 dividerar med 15 blir det 1. Så ser du det inverse hela tiden. Alltså 4 där i täljaren. Jag nämner den, men det måste vara 4 där i täljaren. Ettan i nämnaren här, därför det är ettan där i täljaren. 2 i täljaren, då blir det nämnaren där. 6 i täljaren, nämnaren där 6. 3 i täljaren, nämnaren 3 där. 5 nämnaren, täljaren 5 där. Så inverse.